denna kalla lördag förmiddag, lördagen den 2 januari 1982. Vi tänker nu göra en liten vandring längs Prästgatan upp efter den stora affärsgatan i stan här för att gå in och prata med folk, höra hur julkommersen har varit. Och på det viset kanske få en liten bild utav hur livet i Nora och då i synnerhet längs Prästgatan har varit julen 1981. Ja, det gör han säkert. Jaha Lars, vi skulle vilja höra lite grann om julkommersen. Hur har det varit i år? I år har julkommersen varit väldigt bra. Mycket beroende på att vi har haft så fina lokala böcker i år. Vi har ju haft till exempel, förutom Maria Lang, Igel Holmsens bok Sprängämne. Och sen har vi haft den här stora boken Så var det på min tid, där gamla människor berättar om hur det var när de var unga. Det har varit stora upplagor utav dessa. Och så Bergsmans gårdar, Nora Hembygdsförening, skriftserie nummer 10 som kom strax för jul. Och som ju nästan alla Norabor måste köpa. Det är ett måste för dem så att säga att ha dessa böcker. Du har lite grann en särsituation alltså genom att du har tillgång till rätt många sådana här lokala publikationer. Ja, jag ser ju fram med lite skräck mot nästa jul om jag inte får såna här fina objekt. För det här höjer ju omsättningen en hel del att ha såna här lokala böcker. Så att det är svårt för mig att säga hur julkommersen har varit totalt när det gäller vanliga böcker och sådana saker. Tack vare att det har rört sig om så stora upplagor på de här lokala böckerna. Men jag hoppas väl att vi nästa år får flera såna här böcker av lokal karaktär. Det lär ju komma ut den nästa sommar enligt vad jag hört rykte om utav Mossberg inblandad lite grann i den. Och det blir ju en bok att ha och sälja hela sommaren och hösten och julen hoppas jag. Det blir säkert en stor säljare, ja. Jaha. Igel Holmsen kom, jag ska säga det också. Han kom ju med en fortsättning på sin bok Sprängämne. Den är ju från 20-talets Yttorp och han fortsätter ju där. Så fortfarande i den nya delen kommer det att handla en hel del om Yttorp och Nora. Så det blir ju också en bra sak för oss. Så vi kanske inte ska se allt för mörkt på framtiden. Nej, det låter bra. Du har alltså inte märkt mycket av att vi citerat lever i en liten kristid? Nej, jag är förvånad. Jag har inte alls märkt någonting av en kristid. Det har varit den i särklass bästa julen för mig här i Nora. I år, femte året som jag är här, och det trodde jag aldrig när december månad började, så jag är fantastiskt glad och tacksam. Ja, vi får tacka dig Lars. Vi ska vandra vidare nu längs Prästgatan och höra med några ytterligare utav affärsidkarna hur det har varit. Tack så bra. Tack så bra. Ja, vi har kommit in till Peter Valdén nu och vi tänkte höra med dig först lite grann om du ville berätta om affären som vi står i nu. Dess anor till att börja med. Och därefter lite frågor om julen. Affärens anor, Peter. Ja, det var ju August Ek. Det var ju min morfar som startade företaget på slutet på 1800-talet. Och då hade de ju affären från början, om ni kommer ihåg, Albin Bergs för detta med kyrkan där borta. Sen flyttade de hit 1912 och då kommer den här kassaapparaten in i bilden samtidigt. Sen har vi sina anor den också. Och sedan så blev det så att min morfar dog här och då övertogs affären av min mor. Och sen kom jag in i bilden på 50-talet och då blev det aktiebolag. Aktiebolaget August Eks efterträdare, och nu är jag ensam ägare till tillsammans med min hustru här. Som just kommer in i företaget här och ute och shoppat. Och vi försöker väl dra av vår strå till stacken här så vi får ihop till brödfödan. Det är klart det är lite skillnad på idag och hur det inte var tidigare. Det är lite hårdare idag. Men jag tycker julkommersen har varit rätt så bra måste jag säga. Vi var
Vi var inne hos Lars Nilsson alldeles nyss. Han tyckte att det hade varit ovanligt bra. Han hade inte väntat sig ett sånt fint utbyte av den kommersen. Har du samma uppfattning? Ja, inte är det ont om pengar. Det kan man väl inte säga, tycker jag. För att folk frågar inte så mycket vad det kostar. Och jag tycker att det sortiment vi för här har inte ökat i så förskräckligt mycket i priser som man pratar om mjölk och sådana här saker. Sen är det en annan sak att de varor de köper här på fredagen, de har de ju kvar på måndag. Men går de i andra affärer som har med maten att göra så är maten slut på måndag. Men våra prylar, de räcker ju. För det, vi kör ju mest med svensk konfektion och vi tycker att det är bra kvalitet och det stoppar lite grann. Och sen får folk lite rädda om grejerna så håller de ju. Kanske allt för länge. Det är då, kanske det blir kris i branschen att vi har för stabila produkter i Sverige som vi gör. Det är klart vi kör ju med en del utländska saker också, men vi har faktiskt försökt att ha sådana kvaliteter som stoppar lite grann. Det går inte att konkurrera med Tempo de här, utan vi försöker köra vår egen linje. Jag tror att det är det lyckligaste. Mycket dam har vi också. Vi kör inte heller med så mycket här moderna grejer som man får liksom tröttna på efter ett tag, utan att men man kan ha dem lite grann. Jaha, Peter, det låter positivt. Vi tackar för det här och vi tänker nu vandra Prästgatan vidare och höra hur de andra har haft det. Tack, Peter. Ja, då har vi kommit in på järnaffären. Vi har Bengt Rosendahl här. Ska du berätta först kort om den här affären? Vad har den för anor tillbaka i tiden? Ja, det var en fråga där. När tog du över den här affären? Det är 5 år sedan. Och det var efter Harry Larsson? Och innan dess? Ja, vem var det? Det var Brynglsson och Jansson, va? Det vet den äldre medhjälparen här. Ja, det var väl Brynglssons och tidigare så var det... Ja, jaha. Erik Nilssons. Det var början det förstås. 80 var det väl, va? Ja. Då ska vi se. Vad tycker nu du Bengt om julkommersen i år? Hur har den varit? Ja, den har väl varit rätt så bra. Tycker jag. Du har alltså inte märkt att det sägs att det är någon liten ekonomisk kris? Nej, det har jag inte gjort. Tycker du att det kanske till och med har varit bättre än vanligt? Nej, det vet jag inte än. Du har inte kommit så långt än. Jaha. Hur ser framtiden ut där då, tycker du, inom just det fögderiet som du jobbar med? Ser det positivt ut? Ja, det får vi väl i alla fall hoppas att det ska vara. Du är ganska ensam och alena i den här branschen i stan och det är väl positivt? Jo, det är det. Jaha. Vi tackar för de här synpunkterna. Vi lämnar nu strax järnaffären som redan har slagit igen dörren och vandrar ut på Prästgatan och fortsätter. Tack Bengt. Jo, tack. Ja, då har vi kommit in på Havanna-magasinet. Så hette den tidigare i alla fall. Är det namnet fortfarande, Rune Engberg? Ja, det är det. Vi har väl ingen anledning att ta bort sånt gammalt fint namn, tycker jag inte. Det är väl inarbetat. Vet du något om Havanna-magasinets tidigare historia? Ja, den startades 1931, tror jag. Alltså 30 eller 31, den har fyllt 50 år. Tyvärr så hade vi väl inte möjligheter med det jubileum man skulle ha gjort, men jag brukar ofta träffa gamla ägaren Karnborg och Aina. Här hälsar på, de drev den fram till, ja, får se nu. Ja, i 18 år drev Lennart Ulla Tasis den och sen 3 år i oktober tillbaka har jag att, kan man säga, glädjen att vara här, för att det är skoj. Det är skojigt, säger du. Det innebär att det här går bra för dig. Hur har julkommersen varit till exempel? Ja, man kan väl säga att det har varit lika ungefär med föregående år, men att ja, de sista dagarna då tryckte det väl till liksom, så att vi har kunnat hålla ställningarna mot tidigare år, och det är ju tacksamt. Du har inte märkt särskilt mycket av att det lär vara någon slags ekonomisk kris då?
Nej, inte på det sättet. Det kommer väl mera längre fram. Det är väl så man får titta på att det när julhandeln är allt över och man inte har tillräckligt med pengar kvar, så blir vi som blir lidande på det. Är det en sån bransch, menar du, som man kanske då drar ner på, citerat, i första hand? Ja, alltså det är väl de delar som börjar röka. Det är väl nyårslöftena som håller upp någon vecka, och sen kommer det väl på leksidan. Man måste väl se till att barnen får mat först, och när matkassen kostar 1300-1400 istället för 1000, då blir det mindre till över i handel. Som det får man väl inse, det är så. Men det behöver kanske inte innebära så mycket ändå. Du har måhända gått topp inför 82 i alla fall. Ja, jag tror väl och hoppas att det ska fortsätta, att vi kan utveckla det med andra grejer. Man får försöka ändra sig efter de förhållanden som ekonomin och övrig handel. Det är bara att acceptera och göra vad man kan. Ja, därmed så tänker vi vandra vidare längs Prästgatan. Vi säger tack till dig, Rune, och önskar lycka till under 82. Tack för det. Jag kör igång här först. Han säger några ord. Ja, då har vi vandrat längs Prästgatan och kommit inte riktigt allra längst upp, men vi är nu mitt emot kyrkan, inne i en liten hemtrevlig butik. Och här har vi butiksinnehavaren med mera. Vi vill att du berättar lite grann för oss om kanske först affären. Var är vi nu? Ja, det här är Prästgatan 6. Det är en gammal skomakeri här efter Ahlgren. Hade den i begynnelsen och sen har den gått undan för undan. Och nu har den nedlagt skomakeriet, och då har jag köpt det av en farbror som flyttat till Öland. Och sen gjuter jag lite saker och ska sälja henne och putsa här inne. Jaha, du har alltså verkstaden här inne. Och du heter Lasse Kjellqvist, ja. Ja, det skulle vi ha sagt inledningsvis. Lasse Kjellqvists butik med verkstad innanför. På bänken framför oss har vi några riktigt vackra saker. Vill du berätta om dem? Det här är en bergslagskrona som är en avgjutning av en korsstenskrona. Och den är ju, modellen är gjord av Lars Eklund och fick första pris i Örebro läns souvenirtävling 1975. Och nu har vi gjort om den till ljuslykta här. Finns det två olika storlekar. Och sen gör vi de här klockorna i malm. Och sen gör vi Noragrytan och Bergsmannen. De här Bergsmannen här i olika modeller. Ja, just det. Där har vi dem. Olika gubbar. Ja, och sen har vi trefotagrytor och dörrskyltar. Och lite av varje. Hur går kommersen? Hur har det varit i jul? Bra till jul, ja. Den har varit bra. Bättre än vanligt? Ja, det är väl ungefär samma. Kan man säga. Hur länge har du hållit på med det här? Jag började 1957, började jag själv. Men 1956 började jag ihop med Johansson, och sen gjuter vi sen var vi ihop något år, och sen har vi varit på varsitt håll. Och han gör tre små gummor då, och jag gjorde Bergsmannen. Ja. Ja, det här låter spännande. Det är till och med så spännande så att vi tänker nog komma tillbaks och titta på när du jobbar och gjuter de här sakerna längre fram. Vad roligt. Välkomna då. Tack ska du ha för den här gången. Vi ska vandra vidare längs Prästgatan. Ja, tack så mycket. Tack. Välkomna tillbaks. Ja, då har vi kommit nästan allra längst upp på Prästgatan. Det börjar luta ut för här ner emot sjön. Och då har vi gått in till Evert Johansson. Och Evert, vill du berätta för oss då till börja med, var är vi nu någonstans? Ja, nere i Nora Cigarr och Tobaksaffär. Och det är ju stans äldsta tobaksaffär. Den har varit på lite olika ställen i stan, och bland annat här borta där Ica-hallen är belägen, där var det en som hette Schatz, en jude som drev affären i många år. Företrädare till oss, det var en som hette Kalle Jansson, kallar vi populärt. Den gode Karl, han hade den här i många år, och
Vi övertog den här affären, min fru Britta och jag, 1960. Och det gjorde vi precis idag när ni är här nu, det är den 2 januari, eller hur? Ja. Då tillträdde vi 1960, så det är 22 år idag sedan vi stegade in i den här butiken. Då hade den där Karl Jansson, han hade överlåtit affären till en handelsresande som hade honom i ett par år då innan vi kom. Men sedan så sålde han affären alltså, och jag hade Kalle kvar här som lärde mig alltså en hel del om tobak och sådana saker. Lite försäljningsintresserad och så där, det har jag varit i många år, så att det var väl ingen nyhet att ta med folk att göra, utan, och det har varit väldigt trivsamma år, kan jag säga så här. Och en väldigt stor och förnämlig kundkrets. Vi brukar säga, Britta och jag, att vi hoppas de har lika fina kunder bort i andra affärer, för att vi är då faktiskt, vi kan inte tro att folk är så väldigt trevliga som går i den här affären. Så det är vi fullt nöjda med. Det låter positivt. Hur har julkommersen varit då i år? Ja, det är klart att den kanske inte har varit fullt så som den brukar vara. Jag tror att folk har köpt mycket kapitalvaror och sånt där. Men, och lagt pengarna där alltså. Men ändå så måste jag säga att det har varit mycket bra. Det har varit mycket bra alltså. Hela året har varit mycket bra. Och om jag får blanda in någonting mer än just julkommersen, så måste jag säga att det som ger oss affärsmän en hel del, det är den satsning som görs på turismen i Nora. Det är massor med folk som hälsar på i Nora och kommer i bussresor, och det är mycket nere från Östergötland, Norrköping och Söderköping. Och vi har väl en fantastiskt duktig kvinna på turistbyrån som tar kontakt med bussföretag och så här, och med ställen här i Nora där de kan få mat och få kaffe. Alltså allting är uppgjort, ett program, reseledare ut till framförallt kan man säga Pershyttans gruvby och Kracka Lerberg och sådana där saker. Och det gör ju fantastiskt mycket alltså. Och Nora blir känt genom det, och de folk som kommer, trevligt folk och frågar om Nora. Och det är klart, är man gammal Norabo så klart man kan en del om sin stad alltså. Och det är många som säger när de kommer in här att är ni gammal Norabo alltså, kan vi få fråga om Nora en hel del? Och man berättar för dem när det är kanske folktomt, eller så man kan ta sig an dem alltså. Ja, det låter positivt. Det innebär att i det här givet så har vi en varm företrädare för att turismen kanske ska kunna utvecklas ännu mer här i stan. Ja, det tror jag faktiskt att det blir så. För att jag tror att trenden är sådan alltså att man åker gärna av huvudleden och ger sig in alltså på de små vägarna därifrån. Och jag har ju funnit under de här åren här att det blir mer och mer resenärer som tar den här svängen på milet in till Nora alltså. Och går här och handlar och trivs alltså. Ja, det är positivt. Jag tror att det finns många som är inne på precis samma tankar som du företräder här. Jaha, Evert, då så vill vi bara nu tacka för de här orden. Vi ska vandra vidare och höra hur man har haft det på de andra
affärsställena längs Prästgatan. Tack så bra. Tack ska ni ha. Och kom ihåg alltså vad jag säger, att turismen och detta, det är ett A och O för Norda. Tack Evert. Ja, då har vi hamnat i bästa skinnfotöljen här, skinnmöbeln ska vi säga, hos Lasse Israelsson på Prästgatan fortfarande. Och Lasse, först lite grann då om din verksamhet i den här branschen. Hur började det här med möbler för dig? Ja, först började jag som tapetserarverkstad i första hand, från begynnelsen. Och då började jag egen regim 1964, men då var jag inte alls på Prästgatan, utan då var jag på Romarsgatan 25. Sedan flyttade jag upp hit upp 1967. Och då var det möbler i bilden. Och även tapetserverkstad. Det vid inflyttningen här, var det direkt efter det att järnhandeln upphörde här? Nej, det var det inte. För att när jag flyttade hit upp då flyttade jag in i Hagbergs lokaler. Hagberg och Hägstedt heter de. Och sedan revs ju en del av den lokalen som jag hade då. Och det var vi inne på 70-talet. När jag övertog järnhandels lokaler. Ja. Ja då, hur går det nu? Hur har julkommersen varit till exempel? Ja, jag tycker den har varit bra. Bättre än vanligt? Ja, vad ska vi säga? Bättre. Jag tycker den är likvärdig med andra år. Men man är ju nästan inställd på att den skulle vara sämre med det tal om dåliga tider som är idag. Men det har vi inte vi haft. Det är positivt med andra ord. Jaha. Vad tror du om 82 då? Ja, jag tror att det kommer att gå i samma hjulspår som tidigare. Du ser med förtröstan framåt. Vad tänker du göra nu om en liten stund när du slår igen här? Blir det skidåka i eftermiddag, Lasse? Då blir jag skidåka. 2 mil ut i Stadsskogen. Ska det, hoppas jag, orkas med. Det låter bra. Tack Lasse, vi ska nu vandra vidare och har väl ytterligare någon butik att besöka innan vi slutar. Ja, då har vi kommit in på ICA-hallen och står i sportavdelningen och det tror det väl vara det sista vi hinner med idag. Klockan är 13.15 och kommersen börjar mattas ner lite grann här denna lördag den 2 januari. Ja, vi har i bild Stig Fredriksson, nyss fyllda 50. Hur känns det då? Jo då, det är bara bra. Det är ingen större skillnad på 49,50. Du står med skidorna i näven. Det är både jobbet och det kanske är lite av fritiden också. Jo, det är det utan tvekan. Det är jätteskojigt med det, skidåka. Det. Och nu i år så har vi haft lite snö också. Så det. Det har påverkat kommersen. Ska du berätta lite om ICA Sport? Hur har ni haft under 81? Ja, det har väl, vintern har varit jättefin nu för vi fick ju snö och snö i backen framförallt, vilket gör att slalomförsäljningen har fungerat väldigt fint. Så vi har haft häcken full här till helgen och i mellandagarna här. Vi har slitit som bara den. Julkommersen, kan du jämföra med tidigare år? Bättre eller sämre? Jämfört med fjolåret så det är betydligt bättre i år, för då var det ju dåligt med snön och det inverkar ju direkt på försäljningen utan tvekan. Ja, och det håller i sig tydligen. Det lär ha varit full fart idag här tycker vi har märkt. Oh ja, vi har jobbat så mycket vi har hunnit. Verkstaden går för fullt och vi säljer ju skidor. Vi har haft flera par uppe från Storå idag till exempel. Och det är skojigt. Fällingsbro har det varit en. Så vi har en stor kundkrets på så sätt. Ja. Där ser man att det är alltså inte bara Nora direkt tätorten här, utan det är Nora Bergslag och det sträcker sig ett antal mil runt omkring. Det är väl populärt tydligen detta med ICA Sport. Ja, och det är ju kul så länge det är det. Det är jätteskojigt. Ja, fortsättningen idag då, Stig. Vad blir det? Ja, jag ska åka hem och få lite mat i mig och så är möjligt vi åker till Örebro. Skulle ner, ja, grabben dansar så vi skulle ner på en danstävling ikväll. Jaha, det blir motion må hända då i
I varje fall för honom, kanske inte för er. Nej, jag själv ska ta det lite lugnt. Jaha, därmed så ska vi lämna ICA Sport och vi sätter punkt för den här lilla serien utav intervjuer rörande kommersen och livet på pressen i nyårsdagar.